Ni arrangerar Future Series här nu på NSGK för första gången. Berätta lite för oss som inte vet vad det är för typ av tävling. Det är undertouren till Mastercard Tour och det är två lika stora klasser hos oss med två lika stora prissummor. Vi är taggade för att köra den här tävlingen. Kul när vi har ett herrlag i elitserien och ett damlag i division 1 att kunna få ha en tävling på hemmaklubb. Uppskattas av alla spelare. Mm. Ni har ju lagt extra tyngd i då att dela på prispengarna lika mellan herrar och damer. Berätta lite kring tankarna där. Ja, men bakgrunden till det är att vi har ett gäng tävlingsspelare här som inte har så mycket tillfällen att spela. Och vi märker att det är färre tjejer som spelar tävlingsgolf länge. Så att det här ska förhoppningsvis inspirera dem och andra klubbar att ta efter vårt koncept lite. Nej, men jag tycker det är viktigt. Det har ju varit svårt att hitta tävlingar och som tjej och liksom ändå kunna spela på en proffsnivå i Sverige har ju varit väldigt svårt. Så jag tycker det bara är rätt och tiden är kommen för tjejerna liksom att kunna göra en satsning i Sverige och det gör då att vi får mycket mer spelare i Sverige överlag. Mm. Ja, men som Emma säger, det är ju jättebra möjlighet för tjejerna och det är kul att kunna spela en tävling där både killar och tjejer är med. Nu kommer du då att spela på hemmaklubben, första tävlingen. Hur är det liksom att komma hit och liksom spela på sin hemmabana och det liksom är proffstävling? Nej, men det ska bli spännande. Man har ju bara mer spelat så här juniortävlingar och sådär, så nu är det väl lite mer press på det, men väldigt roligt och kul att få se lite kända ansikten liksom, runt om. Ja, det är kul och speciellt såklart i tävlingssammanhang att spela på en bana som man har varit på som man har varit liten. Det var väl 10-15 år sedan jag spelade en juniortävling här senast i liknande sammanhang, så det ska bli kul. Du som har tränat och sådär med både Erik och Emma, hur är det att få hit dem till tävlingen? Kul. Förväntningarna är höga förstås. Nej, men det är roligt och man ser på dem att de är taggade själva och det är speciellt att få spela på hemmaplan. Så att, det ska bli jättekul att följa dem tillsammans med de andra spelarna från NSGK. Ja, jag skulle väl ljuga om jag sa att målet inte är att vinna såklart, men det kommer många bra spelare och det bara gör sitt bästa och utav kul. Emma, du kom ju nyligen hem här från USA och college golf. Ja, precis. Kom ut på svensk mark igen och få spela här. Ja. Förväntningar inför tävlingen? Ja, men jag ska bara ut och ha kul och träffa lite folk som man inte har träffat på länge och spela som det går liksom. Ha roligt med det. Skönt att vara på hemmaplan igen. Så. Då ses vi då på Future Series. Ja, det är klart.